Romantiska Santorini med svindlande vyer över Medelhavet är ett av Europas mest älskade turistmål. Men Santorini riskerar nu att förstöras av för mycket turism. Minst 2 miljoner människor beräknas besöka chartermålet i år. En ö på endast 76 kvadratkilometer, 5% av Ölands storlek, ställs inför övermäktiga utmaningar. Santorinis borgmästare Nikos Sorsos säger att de har passerat brytpunkten och vill införa en gräns på hur många besökare som får komma till ön. Och Santorini är inte unikt. Antituriströrelsen växer även på platser som Dubrovnik, Venedig och Palma. Instead of looking for more and more tourists, we have to work for a more sustainable model of tourism. That means not only looking for income, but also looking for the environmental protection, about the enhanced power of the local communities, about attracting people that are looking also for a new experience. We don't have traditional villages anymore. They built everything. The island is one. Full of hotels, full of shops, and Santorini is lost. Restaurangägaren Panagiotis Dotis tillhör den sjätte generationen i sin släkt som bor i Kamara, en gammal fiskeby som nu förvandlats till badort. Han överväger nu att avbryta familjetraditionen och lämna Santorini om inget förändras. One day we're gonna make a revolution and we're gonna be okay.